Klockan har blivit 6 och här ska nu fram till 7.45 följa Melodiradio blandat med lokala och regionala program. Och här är Radio Gävleborg. I studion Bengt Lönnberg. Det är den 14 februari idag och det innebär att Valentin har namnsdag. Men det innebär också att lokalradion har premiär i landets 7 nordligaste län. Och dit hör ju vi. Det vi hörde allra först var vår signatur som förhoppningsvis så småningom ska fungera som igenkänningssignal för alla våra sändningar. Den här signaturen den är gjord av en herre som heter Ralf Lundsten och det var ett av många förslag som kom in i början av december. Och så här premiärdagen tycker jag att vi tar den en gång till om det var någon av våra lyssnare som missade den. Morgonens tekniker Monica Norberg trycker nu på en grön knapp och då låter det så här. Signalen för Radio Gävleborg. Och vi kan väl tillägga det att vi fick in mängder av förslag. Men det blev alltså slutligen Ralf Lundstens. Ja, den här sändningen den ska pågå fram till 7:45. Och vi ska tala ganska mycket om oss själva. Det kanske kan vara motiverat så här premiärdagen. Vi har en gäst i studion. Det är Jan Runald, verkmästare till yrket. Välkommen hit till Ottan. Tackar. För dig är det inte så konstigt att stiga upp tidigt kanske? Nej, jag går upp i regel 5:45 på morgonen. Ja, vi ska prata lite mer om dina lyssnarvanor så småningom här. Jag sa att det ska handla om oss själva och vi är alltså 15 personer som tillsammans ska göra lokalradio i vårt län. Chefen för stationen är Jan Engdahl och Janne, vi ska också så småningom berätta om vårt förarbete. Jag tänker då närmast på att det här länet alltid varit radiomässigt delat. I Gävledala för Gästrikland och i XYZ för Hälsingelyssnarna. Men det finns en del gemensamt. Regementets marsch, Hälsingeregementets marsch, har ju spelats för många gästrikar och hälsingar på I14 och på Mohed genom åren.